portet, men om... Vem mer är det som sa titan? Det är bara jag. Måste du spela det då? Ja, men jag och han ska spela det efter min match. Min match är snart klar, Max. Yes. Det var då? Ej! Titanfall! Du är Svegame, har du Titan? Nej. Eller är det gratis spel? Därför så... Det är verkligen inte. Det kostar typ 300. Ja, det är inte mycket. Fråga om du får köpet eller köpet. Jag orkar. Nej, fråga inte. Du själv tänkte, tycker inte det är kul. Jo, köpet. Det är fett kul. Ja, det är inte ovärt i alla fall. Det är bajskul. Ja. Man springer runt som en jävla idiot och bara skjuter. Så får man sin jävla... typ så. För att ha kul, faktiskt. Så sen efter en typen... med någon sekund eller några sekunder så får man sin jävla titan. Då blir det ännu kul. Då kan man bara springa på massor med andra som inte har sin titan, så dör de. Fuck. Det är svinkul, tycker Max. Fan! På med ditt äcke! Yes. Men sätt fast det då. Så ja. Tack och lov. Jag blir ganska syn. Syn. Min match är klar nu. Ja, jag inviter dig. Nej, men alltså jag måste ge upp titan för först. Jag inviter dig, det är ju bättre. Invite me. Eller jag bjuder in mig. Jag är redan inne på bjuder in spelare. Och... Vill du köra Overwatch sen? Vänta, Overwatch, det är ditt favoritspel, Max. Alltså... Sam, kan du fråga Woffe om han har invitat mig igen? Om han har unmutat mig? Max? Max? Vem här är Max? Jag! Vad tror du? Ja. Max. Ja, har du något problem med det eller vad? Ja, det har jag. Ja, ja det har jag. Du kanske har ett större problem än vad jag har. Damn. Gå och lägg dig, Svegamer. Gå och lägg dig. Nej, jag är inte riktigt trött. Okej.
Hoppas jag. Nej, du äter du i det. Ja, så du får gå och lägga dig 12 på natten. Ja, men jag gör inte det för jag är inte så dum. Jag bränner inte så många celler som du, ni gör. Jag gör det? Nej, för jag går och lägger mig 9. Och så lanar du varje vecka. Ja, men nej, sluta padd. Sluta bråka. Okej. Okay. Men jag har faktiskt att... ska ni kicka mig? Jag, nej. Nej. Det är... Klito. Det är Ponken som är leader och han är mäter. Ponkelito som jag säger till honom. Ponken, är du här? Jag vill du köra hey. Titan på oss? Och kicka till gamer. Hallå folk, nej, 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 kicka inte mig. Du sa ju det. Och han är kattig, så han är 53 år. Nej, ja. Han är kattig. Ja, jag är fortfarande okay. Bil av mig. Men ni Overwatch uppdaterat? Ja, det har det för mig också. Det gjorde du när jag kom in. Nu jag kom in precis. Fan vad länge sedan jag körde tarka. Ja. Min fiskesknapp har fastnat. Jag gjorde inte den nu, nu släppte den allvarligt. Alltså jag höll inte in den eller något, utan den fastnade. Men Pocken, är den här på året tajten? Oj, nu har nog inte Rörberg kommit. Mitta inte kommit. Jag vill Halloween, du vet. Du, Mitta inte kommit. Jag dödar 2 spelare. Jag har inte dödat någon. Nej, jag håller på att dör, ja. Istället. MVP. Jag fick MVP. Vad är det? En dödade mig just. Nej! Alltså nu, det är något bugg med min sista. Min sista knappt fastnade. Jag kommer att bara en bock. Jag har en. Nej, ditt jävla! Jag fick den. Såg du vad jag gjorde? Han bara brrrr! Typ sånna jävla speed! Han du fucking min jävla... Okej, tighten efter mig. Kul! Okej, det var ingen tighten. Det var bara en jävligt dålig spelare. Är du med på tighten trollen? Kan du få ut turnheten? Ja, till Senjata, till Symmetria. Du har ju bara en kill, Mark. Till Farah, jag kan kolla. Va? Du har ju bara en kill. Är du inte här på? Nej. Jaha, jag är så svag på sätten i P4 på viloläge. Så det får inte laddas för mig. Goodbye, sucker! Ja, för att jag... Nej! Äckel! Ja. Oj! Se vad på, jag har min Titan redan. Nej, jag livar min match. Jag måste komma in. Ja, de som vi sa i skolan. Okay, this is Tyler.
Kärplay när det öppnar. Ja. Där springer du. Jag gör en arm. Det är den jag gör en napp. Vill du väl helst ha? Nej, ansöka till världen T4. Visa det du vill ha mest. Gå in på bildstreamet. Jag ser nu. Som jag har hackat här. Oj, vad du kom in. Och så, jag måste in i projektet. Nej! Ja. Inte jättebra ändå.
legendary. Nej, jag vågs skeppet! Jag vågs skeppet! Om det blir någon kär en tryck. Poetiskt. Hallå, kolla Torben. Ja, men hallå, McCree, jag har fått ett skin. Och McCree's! McCree! Är du Samuel? Ja, jag ska dra. Jag ska dra. Åh, fan. Hörrni, jag ska gå. Och lägga. Nej. Så vi ses. Hej då.